Strömmens dånande vatten hördes tydligt när jag klev ut i den ödsliga maskinsalen. Med väskan över axeln tog jag mig fram till de vita och grå rören. Bakom dem doldes ingången till en lång, smal tunnel. Jag följde den tills den förgrenade sig. Det fanns fler tunnlar än så, fler gömställen. Men det som jag var på väg till var det bästa. Med ett nytt grepp om väskan svängde jag höger och fortsatte framåt i allt snabbare takt. Iven rev i bröstet när jag anade dörröppningen framför mig. Snabbt klev jag ner för den branta metalltrappan och tände de batteridrivna lamporna som jag hade ställt på golvet i det kala betongrummet. Det blågrå ljuset var svagt, men tillräckligt för att kunna se kvinnan som svävade i den stora vattentanken.